God morgon allihopa och välkommen till en ny video på min kanal. Jag är nyvaken. Som ni ser, vi ska gå till Trader Joe's och handla mat. Så, vi går tidigt. Det är fredag och ja, det är fan idag som jag har bott här i 3 veckor. Så det är galet. Men jag slängde på mig någonting. Ja, jag förstår. Här går vi. Alltså de här vindarna. Medan jag filmar nu så cyklar en cyklist förbi och bara looking good. Så. Vänta tills det blir grönt. Nu är det grönt. Och nu är vi framme. Så tar vi en. Jag kanske behöver en vagn faktiskt. Vi kör med en vagn. Gud vad min vagn tar låt, gnisslar. Vi ska ta yoghurt också. Den här var slut sist jag var här, men den är lite billigare än den här jag köpte. Det står European style. Vi tar den här nu. Och vi behöver ägg. Och vi måste ha bönor såklart. Det är så jäkla mycket. Jag vet inte om jag orkar bära allting. Det är jättetungt. Jag har handlat massa matvaror. Men det var välbehövt. Hey birdie. Ja, här går jag. Jag ser ut som en fågel med vingar på varje sida. Men mission complete. Jag ska visa exakt vad jag köpt och hur mycket allting blev totalt när vi kommer hem. Ja, det är ingen fara. Gondola. Oh yeah. Wait, what is a gondola? Gud. Herregud. Jag pratade med min syster typ hela vägen. Det här är så tungt. Jag ska visa vad jag har handlat. Träning här.
Det här är allt jag handlade. Och jag ska visa hur mycket det här blev. Man ser, jag handlar pålägg, mat, sallad, väsentligheter. Och det här kom upp i $56.82. Är det bra eller dåligt? Nu är jag mätt och belåten. När jag tog ut mackorna ur den där varma, lilla, söta ugnen så kom en hyresvärd, så jag filmar inte mer efter det. Men det var jättegott. Vad var det jag skulle säga? Alltså det var en jordbävning här. Men alltså jag var i matbutiken så jag kände typ ingenting. När jag kom tillbaka alla bara, kände du det? Åh gud. Alla här i lägenheten vaknade av det. Det smällde liksom på luckorna, hela sängen skakade och allt. Jag bara... aha. Jag bara gick runt i matbutiken och försökte hitta. Tänkte på vad jag skulle handla. Men sen ju högre upp man är desto mer känner man det tydligen. Men det var min första jordbävningssituation. Jag tänkte också svara på en sak. Någon frågade mig så här. Du måste gå ut och söka jobb här och var. Du måste verkligen vara ute och försöka och jobba. Så ja. Har gjort det. Nu har jag ju fått ett deltidsjobb, men alltså under, alltså bara att jag väntade på svar ifrån dem så letar jag massa annat och också fått mycket svar. Bara nej. Det var ju ett fik som sa att jag kunde komma tillbaks. Men det är ändå bra att veta att jag har den, men alla andra bara nej tyvärr, nej tyvärr, nej tyvärr. Så jag är ändå glad att jag har det här jobbet då som jag ska börja. Alltså de sa att de skulle höra av sig igår med alla detaljer. Då skulle jag liksom veta exakta summan, tider och dagar och sånt. Men de gjorde inte det. Men de jobbar med det kontrakt eller vad man ska säga. Så hon borde skicka det idag. För sen så är det ju helg. Jag borde få det idag. Jag tror jag kommer få det idag. För det är ju fredag. Så det ska bli spännande att kolla igenom det. Som sagt, jag vet på ett ungefär hur mycket jag kommer tjäna och så. Men det är ändå kul att liksom få det svart på vitt. Men ja, nu har ni följt med mig och handlat mat idag. Det känns bra. Ja. Fyllt på med lite matvaror och så. Glöm inte att dricka vatten. Jag tänkte svara snabbt på en fråga som en person ställde. Om min kille, om han kommer visa sig framför kameran. I nuläget så kommer jag inte visa han. Alltså, människorna i mitt privatliv, jag älskar dem så hårt. Alltså, och online så är det liksom, folk bara säger vad de vill och jag förstår det. Eller alltså online, det kan vara väldigt brutalt. Folk kan vara väldigt elaka. Han kunde inte bry sig mindre, helt ärligt. Jag är alltså likadan, det är därför jag kan göra det här. Jag bryr mig inte om vad folk säger om mig. Ni får kasta tomater hur mycket ni vill. Jag kommer ändå säga det jag vill och göra det jag vill. Ja, men just mina nära och kära. Det är liksom mitt allt, mitt hjärta. Och jag vill inte att någon ska ens få chansen att säga något om dem. Jag blir såhär, Men i nuläget nej, kanske i framtiden. Han är liksom inte online på det sättet alls. Så väldigt anonym av sig, men... kanske får se glimtar av han här och var. Vem vet. Och sen så frågar också personen om jag tror på Jesus. Tror jag. Alltså mina föräldrar är troende. Jag skulle inte säga att jag är religiös. Men jag har respekt för vad alla
tror på och sådär, olika religioner. Jag tycker det är viktigt att acceptera andra även om du inte håller med eller tror på samma sak och så, men ja, ja, var det ett bra svar? Jag håller just nu på och inte bråkar, men det är så på TikTok. Jag gjorde en video om först svenskar här i New York. Och alla håller på och så här, tagga en tjej. Och jag tänkte inte alls på henne först. Så jag blir så här, gud. Alltså jag tänkte i allmänhet. Bara av det jag sett överlag av olika människor. Men de verkar rikta in sig på så här, vissa individer. Skitsamma. Jag sa det jag sa. Jag står för det. Jag tar tillbaka det. Men sen så gjorde jag också en video om att jag är svensk. Och det är också så himla triggande. Alltså ibland, jag vet vissa ämnen som kommer vara populära, som de kommer rekommendera och som folk kommer kolla på. Men samtidigt bara, vill jag bara uppmärksamhet för det? Men ibland får man väl kompromissa med hur saker och ting är. Så det är det jag håller på med just nu. Men jag tänkte jobba lite med min kära dator. Alltså idag så kommer jag nog bara vara hemma resten av dagen och sen så ska vi ut och äta middag tillsammans, alla vi, min hyresvärd bjuder. Så vi får se hur det går. Men jag tror jag kommer avsluta videon här. Det blir en liten morgon Trader Joe mathall vlogg. Tack för att ni kollade. Ni får gärna kommentera saker ni vill att jag ska visa, göra eller bara om ni har någonting att säga. Jag älskar att läsa era fina kommentarer och sånt. Alltså det värmer så mycket. I nästa video så borde jag ha information till er om jobbet och sådär. Ska bli spännande. Men jag är laddad. Min mamma sa en sak när jag skickade till henne i morse. Hon bara, vad sa hon? Hon bara, oh, det är så läskigt att du vågar. Det var en sak jag visade. Och då sa jag till henne, ibland måste man göra saker man inte vågar. Det betyder liksom inte att jag gör en sak, det betyder inte att jag är rädd för det eller är nervös eller liksom inget så, utan jag är allt det där, men jag gör ändå. Ett litet citat. Jag vet inte, nu var okej. I alla fall, massa kärlek till er. Puss och kram, så hoppas att vi ses i nästa video med mycket gott att säga och dela med mig till. Hejdå!